Hej, det här är Katarina Mannheimer Ahlström från Academy Compassion. Jag är doktor i socialt arbete och i vanliga fall är jag ute och föreläser mycket kring konsten att utveckla sitt medvetande. Jag pratar om psykologi och socialpsykologi, jag pratar om hjärta och hjärna, jag pratar om compassion, om vad det är. Idag tänkte jag bjuda på en liten video som betonar hur vi kan kommunicera med vårt hjärta och på så sätt hitta vår inre sanning. Greg Braden skulle ha varit här för en vecka sedan tillsammans med Stuart Pearce, Sandy Newbiging och Anita Novak. Vi skulle ha varit på Stockholm Waterfront med Academy Compassion. Nu blir istället denna föreläsning på grund av coronatiderna. Denna föreläsning kommer istället att bli den 20-21 februari 2021. Hoppas att få se många av er då. Under tiden tänkte jag lära ut ett litet trick som jag i sin tur har lärt mig av Greg Braden, och det är nämligen hur du kan kommunicera med ditt hjärta för att nå hjärtats sanning, för att få de sanna svaren. Det här är en teknik som är helt fantastisk och ett trick som man alltid kan ha med sig. Så när helst du behöver ta reda på vad som verkligen är sant för dig i varje enskilt ögonblick, så kan du göra det här tricket. Det är nämligen så att vårt fysiska hjärta har 40 000, på engelska kallade sensory neurites, alltså en sorts neuroner som är hjärncellsliknande celler. Och hjärtat har sitt eget tänkande och hjärtat har sitt eget språk. Vårt hjärta har sin egen kommunikationsförmåga. Och det många inte vet är att hjärtat sänder hela tiden massor av information, har en helt självständig inlärningsförmåga och kommunicerar ständigt med hjärnan. Många av oss vet ju hur det är att bara använda vår vänstra hjärnhalva. Vi är i det här analytiska, jämförande, strategiska, planerande tänkandet. Men många av oss glömmer bort hur det är att befinna oss i hjärtat och hur vi faktiskt tar kontakt med den här otroligt fantastiska, fina och sanna delen av oss själva. Så det jag har lärt mig av Greg Braden är att man sluter sina ögon. Man tar några riktigt djupa andetag. Man lägger sina händer på sitt fysiska hjärta. Och hjärtat kommer att kunna svara när du väl har kontakt med det. Anledningen att man tar de här djupa andetagen, det är att när du andas lugnt så signalerar du till kroppen att allt är tryggt och bra. Du sluter dina ögon för att rikta ditt fokus inåt. Och när du lägger dina händer på ditt fysiska hjärta så sänder du en signal om att du har kontakt, för kroppen kommer att fokusera på det ställe du rör vid, helt enkelt. Hjärtats språk kommer att vara enkelt, ofta enstavigt, ofta ja eller nej, eller bara någon kort mening, något enstaka ord. Och hjärtat ljuger aldrig. Det är alltid helt ärligt. Hjärtat väger inte för och emot, dividerar inte, utan är väldigt, väldigt rakt och ärligt. Det finns inga omskrivningar. Så märker du att du har börjat analysera, ska jag göra si eller ska jag göra så, så har du hamnat uppe i hjärnan. Då gäller det att ta tillbaka fokus till hjärtat och ställa den här frågan som du vill ställa. Vad ska jag göra för att ta hand om mig själv just nu? Vad skulle jag må bäst av att göra? Hur ska jag förhålla mig? Vad ska jag välja? Är det här sant för mig? Vad ska jag äta? You name it. Du ställer de här riktigt viktiga frågorna till ditt hjärta och får ett väldigt ärligt svar.
Det har varit ett trick som har hjälpt mig väldigt mycket på sistone. Att hålla balansen och navigera genom dessa tider. Och ett sätt på vilket man kan uppnå väldigt mycket tillit och lugn och harmoni. Så lycka till. Testa gärna det här tricket. Hej då!